Ja, hej och välkomna till Aktuellt. Det är det ikväll till stor del handlar om hur Sverige ska hämta sig efter pandemin och bekämpa arbetslösheten. Här i studion så finns finansminister Magdalena Andersson. Välkommen hit. Tack så mycket. Och välkommen också Ulf Kristersson, Moderaterna. Tack så mycket. Idag så presenterade du vårbudgeten, Magdalena Andersson. Om du skulle beskriva den kort, vad är kärnan? Vi befinner oss ju mitt i den värsta krisen sedan andra världskriget och tusentals människor har dött och ekonomin har drabbats stenhårt. Så vi har tagit historiskt stora åtgärder för att stötta upp sjukvården och äldreomsorgen men också rädda svenska jobb och företag. Men det är ju en sån här kris så blir ju människor ändå arbetslösa och det är väldigt tufft för dem som sedan tidigare hade tufft på arbetsmarknaden. Och därför har vi lagt fram ytterligare en budget nu med fokus på jobben, jobben och jobben. Ulf Kristersson, vilken är din bild av den här vårbudgeten? Att vi har hört precis det här förut. 2014 så gick Socialdemokraterna till val på att utvärdera mig på jobben, som Stefan Löfven sa. Och Sverige skulle nå EUs lägsta arbetslöshet. Igår kom facit och vi har EUs femte högsta arbetslöshet. Den politik som ledde upp till hög arbetslöshet kan inte minska arbetslösheten. Det har ju varit ett historiskt år med enorma krispaket och så här såg regeringens och samarbetspartiernas prioriteringar ut när de nya lånade miljarderna idag skulle fördelas. Ja, vårbudgeten präglas liksom budgeten i höstas av pandemi, kris och miljardsatsningar. Det mesta handlar om jobb och utbildning. Största nyheten idag, ett jobbpaket på 1,8 miljarder. Det blir vuxenutbildning, 6 000 extra platser på universitetet, 15 000 sommarjobb för unga. Och så mer pengar till fortbildning av lärare och sommarlovsskola och 170 miljoner till folkhögskolor. Sen blir det 450 miljoner som ska gå till extra tjänster, matchningstjänster och introduktionsjobb. Vården får drygt 5 miljarder för vaccin och olika pandemisatsningar och många tidigare krisstöd förlängs. Det betyder 6 miljarder till korttidspermitteringar och tillfälligt stöd för hyreskostnader. Kollektivtrafiken får också en miljard och det blir pengar till solceller. Och man förlänger det extra bostadsbidraget till barnfamiljer. Sen kommer en förstärkning av rättsväsendet och skogsbruket får nya pengar. Det är främst ersättning för att inte avverka fjällnära skogar. Totalt talar finansministern om 45 miljarder kronor i kris. I nya satsningar. Och då räknas tidigare ändringsbudget och dagens vårbudget och en kommande ändringsbudget med 1,5 miljard till sänkt arbetsgivaravgift för unga. 19 miljarder i nya lån behövdes idag. Och totalt har pandemisatsningarna hittills kostat drygt 400 miljarder, det mesta lånat. Och i budgeten flaggar ministern för att det troligen kommer mer. Mm, om vi då tittar på hur Sverige har klarat sig jämfört med andra länder så ser det ut så här. När det gäller BNP, alltså den samlade ekonomiska aktiviteten i landet, så har Sverige klarat sig bättre än många andra länder genom pandemin. Under 2020 så har Sverige ett BNP-tapp på 2,8% medan snittet bland EU-länderna ligger på minus då 6,2%. När det gäller sysselsättningsgraden, alltså hur stor andel av den arbetsföra befolkningen som är sysselsatt, så ligger Sverige också bra till. Sveriges sysselsättningsgrad är bland de högsta i EU med 80,6%. EU-snittet ligger på 72,6%. Men det här måttet ska sägas är omtvistat eftersom även personer som jobbar väldigt lite räknas som sysselsatta. När det gäller arbetslösheten, då ser det sämre ut för Sverige jämfört med andra länder. Och Sverige har nu EUs femte högsta arbetslöshet. I februari så låg arbetslösheten på 8,8%. Snittet i EU låg på 7,5%. Ja, Ulf Kristersson, vilka slutsatser drar du om svensk ekonomi och dagens budget efter att ha sett de där siffrorna? Slutsatsen är att vi har utvecklats sämre än jämförbara länder. Sämst i Norden, det vill säga att vi har tappat ekonomin mest. Vi har fått mest ökad arbetslöshet samtidigt som vi då har mångdubbelt så många döda i pandemin. Så vi är utan tvekan sämst i Norden. Det stora problemet skulle jag säga, det är långtidsarbetslösheten och utanförskapet bland utrikesfödda. Vi har 675 000 utrikesfödda i Sverige som inte är självförsörjande.
Det är precis som du sa, så här, det här måttet att jobba en timme i veckan, det är ju inte oviktigt, men det är mycket viktigare mått om man kan försörja sig själv eller inte. Så där är det riktigt, riktigt stora problemet. Många människor som aldrig lär sig svenska och aldrig kommer in på arbetsmarknaden. Ni klarar inte arbetslösheten, det är Ulf Kristerssons analys. Vad svarar du? Jag har ju hellre en situation i Sverige där människor fortfarande söker jobb än som vi ser i många andra europeiska länder där många människor, inte minst kvinnor, helt har lämnat arbetsmarknaden. Och för mig är det så otroligt viktigt att man fortsätter att söka jobb, för det är ju så man kan få jobb. Och inte minst utrikesfödda och kanske utrikesfödda kvinnor där vi vet hur viktigt det är för självständigheten, att ha den här egna försörjningen, ett eget jobb, en egen försörjning, då kan man bestämma själv om hur man vill leva sitt liv och med vem. Och den rättigheten ska ju alla ha i Sverige, men oavsett var någonstans man är född. Ursäkta det, men om man tittar på arbetslöshetssiffrorna då, för inte så länge sedan så hade ni målet att Sverige skulle då ha EUs lägsta arbetslöshet. Nu har vi en av de högsta. Vilket är skälet till att arbetslösheten i Sverige är högre än EU-snittet? Det beror ju inte på att det är färre som jobbar i Sverige, utan tvärtom, det är fler som går till jobbet varje morgon i Sverige än i andra EU-länder. Utan det är för att det är fler som är aktiva på arbetsmarknaden och söker jobb också i den här krisen. Medan i andra EU-länder så är det många som har lämnat arbetsmarknaden, inte minst kvinnor. Och därför vill jag fortsätta den här politiken som vi har bedrivit för att fler, inte minst utrikesfödda kvinnor, ska söka sig ut på arbetsmarknaden. Det är därför vi avskaffade vårdnadsbidraget. Vi har också infört en utbildningsplikt och en språkplikt. Just för att kvinnor ska jobba. Men nu måste vi också se till att de får jobb. Det är som är riktigt. Du är ganska nöjd, Magdalena Andersson. Nej, verkligen inte. Jag vill fortsätta så att man nu också får jobb. Inte bara söka. Det är ingen slump att Socialdemokraterna plötsligt vill tala om sysselsättningsgrad och arbetskraftsdeltagande, olika begrepp. Det är ju arbetslöshet det här handlar om. Långtidsarbetslöshet. Det är ju ganska klentröst att säga, ja men du är åtminstone en del i arbetskraften, men du är fortfarande arbetslös. Det jag tror det är riktigt problematiskt här, det är att vi ska fortsätta, som Magdalena Andersson säger, det vill säga fortsätta göra samma sak som hittills. 2014 så var målsättningen, som vi sa, EUs lägsta. Nu har vi bland de allra högsta. Om vi fortsätter göra samma sak som hittills, då kommer det gå likadant som hittills också. Ni missar hela idén med att förändra de här grundläggande drivkrafterna. Att det lönar sig för mycket att gå på bidrag om man kan arbeta. Att man inte förväntas lära sig svenska så man kan söka ett jobb överhuvudtaget. Detta är i mycket, mycket hög grad ett rent integrationsproblem. Att det är människor som har kommit in i Sverige men som aldrig kommer in i arbete och självförsörjning. Magdalena Andersson. Jag har mycket hellre en situation där utrikesfödda kvinnor går på utbildning och svensk undervisning att man stannar hemma som kvinnor gör i många andra länder. Och det är därför de länderna har lägre arbetslöshet. Det är ingenting att sukta efter. Och jag vill inte ha något återinfört vårdnadsbidrag. Utan jag vill att kvinnor ska utbilda sig, lära sig svenska, lära sig ett bristyrkesutbildning, kanske ha en extra tjänst för att sen kunna vara redo att ta jobben när ekonomin växer till igen. För här finns ju en stor potential i Sverige. Vi har en konkurrenskraftigt näringsliv, vi har en välutbildad arbetskraft, vi ligger långt fram i den gröna omställningen och vi har starka statsfinanser trots alla krispaket. Så här finns ju en stor potential i svensk ekonomi. Och vi har 675 000 utrikesfödda som inte kan försörja sig på eget arbete. Det är ett monumentalt misslyckande. De här extra tjänsterna som ni älskar att prata om, det måste vara världens dyraste sysselsättningsåtgärd. 4% förra omgången fick jobb efter detta. Det här är låtsasåtgärder som får låtsasresultat. De riktiga resultaten får man om man förväntar sig att människor lär sig svenska så att de kan söka jobb. De riktiga resultaten får man om det inte går att tjäna mer pengar på att leva på bidrag än om man går till jobbet varje dag. Det här är ju, människor vill ju jobba, men det är klart om systemen uppmuntrar till bidragsberoende, då blir det inga jobb. Hur ska det gå till då, de förändringar som du vill ha? Några konkreta saker. Det första är ett bidragstak. Se till att det aldrig går att få mer pengar i samlade bidrag än man skulle ha fått på ett arbete om man kan arbeta. Det andra är kvalificering in, det vill säga man ska inte kunna få tillgång till alla svenska välfärdsförmåner från dag ett, utan man får successivt i takt med arbetet ta del av mer och mer. Och det tredje är massiv träning i svenska språket. Från språkförskola hela vägen upp till att man ska inte kunna vara i Sverige år efter år och använda tolk, utan man ska förväntas lära sig svenska för att kunna få bidrag överhuvudtaget. Hur ser du på de kraven, Magdalena Andersson? Ja, men Ulf Kristersson har ju inte hängt med. Vi har ju infört en språkplikt.
Vi har ju krav på att man ska lära sig svenska för att man ska få ta del av stöden. Vi kan absolut diskutera vilka nivåer man ska ha på olika former av stöd och bidrag, om man ska förlänga etableringsersättningen som Moderaterna vill. Men det viktigaste är att man har tydliga krav när man ska få de här ersättningarna. Därför är det viktigt att vi har tagit bort och absolut inte ska återinföra vårdnadsbidraget, som ju är helt kravlöst. Därför ska vi ha både... Ja, det får vi väl se. Du har ju återinfört det tidigare. Det är därför vi ska ha språkplikt, vi ska ha utbildningsplikt, vi ska ha krav på aktivitet och vi ska se till att människor står rustade när julen börjar snurra igen. Samtidigt så om man då tittar på arbetslösheten i de här grupperna så ligger ju den då betydligt högre än för andra grupper. Till exempel då för personer som är födda i Afrika så ligger den på drygt 30% som då söker arbete på den svenska arbetsmarknaden. För personer som är födda i Asien så ligger den på 28%. Hur ska du nå dem där och lyckas ta bort långtidsarbetslösheten i de grupperna? Det beror på vem man är. Är man ung, då ska man lära sig svenska, gå en bristyrkesutbildning och börja jobba. Har man med sig yrkeserfarenhet, då ska man lära sig svenska, kanske komplettera sin utbildning och börja jobba. Är man äldre utan erfarenhet, då kanske man ska börja med en extra tjänst till exempel som många just utrikesfödda kvinnor börjar på. Det är så det ska gå till i den svenska arbetsmarknaden. Jag tycker det här är så mycket prat, men det är ju inga resultat. Ni säger sådär, då ska man lära sig svenska. Det är ungefär som när Stefan Löfven säger att det är oacceptabelt med gängkriminaliteten. Jo, ingen tycker motsatsen, men gör då någonting åt det. Fortfarande lämnar hälften SFI-kurserna utan att ha lärt sig begriplig svenska. Fortfarande är det så att det inte finns några krav på att lära sig svenska för att få uppehållstillstånd, en mindre medborgarskap. Och så sent som häromdagen la ni en proposition till riksdagen där ni låtsades införa språkkrav. Men vid granskning visar det fanns inga språkkrav. Ni gör det inte. Du har ju glömt att tiden för invandrare att etablera sig, det halverades från att vi tog över regeringsmakten till att pandemin slog till. Så något bra har vi gjort under de här åren. Två olika vägar för att lösa den här problematiken. Tack så länge Magdalena Andersson och tack så länge Ulf Kristersson. Alldeles strax så hör ni då Annie Lööf och Jimmy Åkesson. Men först så här kommenterar Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar dagens budget. Regeringen accepterar massarbetslöshet och de vill gå tillbaka till den välfärdsnivå som var innan pandemin. Och det är oacceptabelt faktiskt. I ett internationellt perspektiv ser vi nu att land efter coronapandemin gör stora satsningar. Titta på Joe Biden i USA till exempel. Infrastruktursatsningar, omställning inom industrin och transportsektorn till exempel. Regeringen gör ingenting av detta, så det är alldeles för lite. Det är tillbaks till välfärdsnivåer som vi såg innan pandemin. Och regeringen har gett upp kampen mot arbetslösheten. Där hörde vi Vänsterpartiets kritik mot regeringen. Nu ska vi höra Annie Lööf och Jimmy Åkesson. Välkomna bägge två. Tack. Annie Lööf, ditt parti står ju bakom den här budgeten. Vad är du mest nöjd med i den? Nej, men det är ju helheten såklart, och det är ju många insatser för jobben, företagen och som också ger framtidstro. För nu är vi ju mitt i en pandemi och då behöver vi göra stora insatser för dels att förlänga krisstöden så att fler företag överlever krisen och jobb räddas. Vi behöver också investera så att se till så att vården klarar sitt viktiga uppdrag. Men i det här så finns också satsningar på såväl miljö och klimat, landsbygd, trygghetsfrågor där vi så att säga, ger mer resurser både till rättsväsendet och viktiga organisationer som jobbar mot mäns våld mot kvinnor. Så det är en helhet som jag tycker är viktig att ta med sig här i debatten ikväll. Mm. Jimmy Åkesson, Annie Lööf är nöjd med helheten. Hur nöjd är du? Föga förvånande, jag är inte lika nöjd. Alltså 0 kronor till polisen. 0 kronor till landets 100 000-tals fattiga pensionärer. Jag tycker det är taskiga prioriteringar. Jag tycker att mycket är bra naturligtvis, framförallt krisåtgärderna. Jag tror att det finns ett ganska brett stöd för mycket av det här. Men det är det som saknas som är problemet, där man prioriterar helt andra saker. Man prioriterar låtsasjobb. Återigen, man prioriterar att sänka arbetsgivaravgiften för unga trots att man har gjort det tidigare utan något som helst resultat. Och sen ger man ingenting till polisen trots att människor dör i skjutningar på gatorna i vårt land idag. Och så ger man ingenting till landets fattigaste pensionärer som verkligen behöver pengar. Jag tycker att det är dåliga prioriteringar. Annie Lööf, vi har hört här om låtsasåtgärder nu både från moderatledaren och från Jimmy Åkesson och brist på satsningar på polisen och sådär. Vad säger du om den här kritiken? Jag tar ganska lätt på den och låt mig förklara varför. Vi har lyssnat
i 15 minuter här nu är aktuellt, och varken Jimmy Åkesson eller Ulf Kristersson för den delen nämnde just de hårt slitande småföretagen. Förra året så stoppade Sverigedemokraterna och Moderaterna kraftiga sänkningar på arbetsgivaravgiften för unga. I höstas så la Sverigedemokraterna i budget där han inför en kraftigt höjd restaurangmoms. Så det här är ju i tider då besöksnäringen går på knäna. De behöver inte ökade kostnader utan de behöver lägre kostnader. Den här budgeten är ju en ändringsbudget. Trots att den omfattar då 45 miljarder så är det justering av den basplatta som vi presenterade i höstas. Och i den basplattan så ligger det ju 56 miljarder till rättsväsendet, där polisen fick i höstas ytterligare 1,6 miljarder, det de då krävde. Det tycker vi är viktigt. Och i den här ändringsbudgeten så lägger vi ytterligare miljoner på resterande rättsväsende som åklagarmyndigheten, domstolsverket till exempel. Vi låter Jimmy Åkesson svara. Jag vill bara säga så att vi gör både förändringar för att stärka upp tryggheten och rättsväsendet, och vi sänker skatten för landets hårt arbetande småföretagare, och det är ju oftast i besöksnäringen nu när de också har kris. Ja, men det är återigen, det är fantasilöst. Det är samma åtgärder, det är samma politik. Vi hörde till och med finansministern nyss säga det, att vi ska fortsätta göra samma saker som har gjort att det har gått så här dåligt. Det är ju en ganska fantasilös inställning, tycker jag. Utan det finns så oerhört mycket annat att göra. Och när vi pratar om jobben till exempel, det är inte sänkta arbetsgivaravgifter för unga som löser jobbproblemet. Det vet vi sen förr. Det är inte ännu mer subventionerade anställningar och låtsasjobb som löser den problematiken. Det vet vi. Därför att det är, precis som sades här tidigare, det är i första hand ett integrationsproblem. Vi hade en tidigare statsminister som sa att arbetslöshet existerar inte bland vanliga svenskar mitt i livet. Och så är det ju fortfarande. Det är de som är arbetslösa är ju de som har kommit hit, inte haft några som helst krav på sig att anpassa sig till det svenska samhället, kan inte svenska språket och har inga krav på sig att heller nå dit. Och vilka är era viktigaste förslag då? För de här människorna som står allra längst från arbetsmarknaden, vad är det viktigaste ni vill göra för att få in dem? Att ställa krav. Se till så att du får inte tillgång till vårt välfärdssystem om du inte kvalificerar dig, om du inte når upp till en lång rad krav kring språk, kring kunskaper om hur det svenska samhället fungerar och så vidare. Du kan inte komma till Sverige och räkna med att här kan du leva på svenska skattebetalare utan någon form av motprestation. Det måste vara slut på den typen av politik nu. Annie Lööf, vad säger du om det receptet? För att... Ja, men det är klart att krav måste ställas både på språk och egen försörjning, och det gör vi också. Men åter till igen, vi är mitt i en pandemi. Vi har medarbetare inom vården som går på knäna, som har slitit i över ett år. Den här budgeten innehåller ytterligare miljarder för att se till att både vaccination, testning och att vårdskulden kan hanteras. Vi har företag och människor som har blivit av med sina arbeten under det här året. Den här budgeten innehåller utbildningsinsatser, kombinationsutbildningar där man lär sig både språket och utbildar sig. Så ska vi klara av det här så krävs det både sänkta skatter för företag, förlängda krisstöd som också betalas ut. Men det krävs också utbildningsinsatser som ser till så att människor kommer i jobb. Krav är viktigt, men det handlar ju också om att få möjligheten att få en utbildning, lära sig svenska, få ett jobb. Och då måste man se till att också ha förslag för det, Jimmy, också. Och mycket av det här är ju bra. Mycket av det här har jag heller inte vänt mig emot, utan det jag vänder mig emot är ju dels det här slöseriet på gammal politik, gammal skåpmat som vi vet inte fungerar. Det är nummer ett. Och sen är det som saknas. Det är satsningar på polisen, det är satsningar på de fattigaste äldre i vårt land. Vi har alltså äldre människor i Sverige idag. Helt vanliga svenskar som har arbetat och slitit, eller så har de skött hemmen, som idag inte har en bostad. De har inte råd att få en egen bostad, och ni satsar ingenting på det. Den här budgeten, den kommer ju ur januarisamarbetet. Du och andra i oppositionen är kritiska. Ni tycker att det är spretigt. Det är liksom ingen linje i det, har ni sagt. Nu vill ju ni då ha ett ännu mer omfattande avtal med Moderaterna och Kristdemokraterna. Vad talar för att ett sånt avtal skulle bli mindre spretigt? Det jag har sagt är ju just för att undvika ett nytt januariavtal där de som har slutit avtalet fortfarande inte är överens om vad de faktiskt är överens om. Så bör man ta tid på sig att förbereda sig noga, att vara väldigt tydlig med vad man ska göra, hur man ska göra det och när det ska göras. Det är det jag har sagt. Sen vet inte jag, det får Ulf Kristersson svara på själv om han tycker att det är en bra idé. Men jag tror att det skulle vara väldigt bra om vi ska kunna ersätta Stefan Löfven och Magdalena Andersson och Annie Lööf till att
styra det här landet med någonting nytt som vill göra någonting annat än det som de nu har prövat i snart 8 år. Samtidigt så är er ekonomiska politik har i alla fall hittills ofta varit skilt sig mycket från Moderaternas. Hur ska ni kunna komma överens om den ekonomiska politiken? Det är klart att den skiljer sig i detaljer, men det finns ju också, istället för att prata om det man inte är överens om, så menar jag att man bör ta sin utgångspunkt i det som man faktiskt är överens om. Och det är väldigt mycket. Den ekonomiska politiken, där tror jag att vi är ganska överens idag, till exempel när det gäller att skattesänkningar i första hand ska riktas till människor med helt vanliga inkomster, därför att det ger störst effekt. Det är en ny sak som för Moderaternas del, det är någonting som vi har sagt ganska länge. Där har vi närmat oss varandra och det, så ser vi att det har skett på punkt efter punkt. Jag är inte särskilt orolig för förutsättningarna att ersätta den här regeringen med någonting bättre. Kort till sist, Annie Lööf. Den här beskrivningen av januariavtalet och som spretigt och så. Vad säger du om den beskrivningen? Nej, men jag har ju varit partiledare både i alliansregering och nu också i januariavtalet. Och jag vet ju att man är i båda fallen 4 olika partier med 4 olika ingångar. Vi hade tuffa förhandlingar om alliansen, vi har tuffa förhandlingar om januariavtalet. Och det är ju faktiskt så, det är lite naivt att säga att vi ska bara förhandla om det vi är överens om. Det behöver man ju aldrig förhandla om. Alltså min erfarenhet säger ju att det går ganska lätt att komma överens om det man är överens om. Det svåra sitter ju i det man är oense om. Och det är där man behöver kompromissa, förhandla och nöta. Det har vi gjort inom alliansen under många år. Det gör vi nu med Socialdemokraterna. Och sen hittar man en helhet. Och där är jag inte beredd att varken kompromissa eller förhandla med Sverigedemokraterna, utan jag är beredd att förhandla med mina tidigare allianskollegor och med den nuvarande regeringen för att hitta en bra och stadig mittenpolitik framåt. Vänsterpartiet, icke att förglömma. Nej, inte de heller. Vi får se hur det går. Tack så mycket, Annie Lööf. Tack, Jimmy Åkesson. Och nu så ska vi höra hur Ulf Kristersson ser på era önskemål om ett avtal. Ja, du hörde Jimmy Åkesson och Ulf Kristersson. Han sa att det var en fråga för dig. Det de har sagt då, det är ju att de vill ha ett avtal helst innan nästa val. Där det är omfattande står vad ni är överens om och hur det ska genomföras. Han sa att det är upp till dig att säga om det är en bra idé eller inte. Vad tycker du? Jag svarar gärna på den frågan och jag antar att uppföljningsfrågan går till Maria Andersson. De ska bilda en regering som samarbetar med Vänsterpartiet och med Centerpartiet samtidigt. För det är ju alternativet, bara så vi har klart för oss förutsättningarna. Alltså jag tror, vill man få någonting gjort, då måste man kunna prata med alla i Sveriges riksdag. Vill man få någonting gjort måste man kunna samarbeta med partier i de frågor där man vill gå i samma riktning. Tycker ungefär lika. Det är precis det som vi vill göra. Ta fasta på likheter där vi tycker ungefär likadant om brottsligheten, om invandringspolitiken, om energipolitiken och därmed kunna få någonting gjort och ersätta den här regeringen. Och då vill ju Sverigedemokraterna ha en överenskommelse som finns på plats innan nästa val. Är du beredd att ge Jimmy Åkesson det? Ja, men det är klart man måste vara överens om de ungefärliga tal i de frågor där man samarbetar på något sätt. Ja, han pratar inte om ungefärliga tag, han pratar om skriftliga avtal. Ja, men jag diskuterar inte de här sakerna här och nu, utan det får ju också väljarna avgöra. Vi kommer berätta vad vi tycker före valet. Jimmy Åkesson berättar vad han tycker före valet. På de punkter där vi har ungefär lika uppfattningar, vi går i samma riktning. Där finns det utomordentligt goda förutsättningar. Till skillnad från Socialdemokraterna som ska kompromissa med Centerpartiet och Vänsterpartiet som tycker helt olika. Det är en minst lika intressant fråga. Hur skulle den regeringskonstellationen kunna skapas överhuvudtaget? Vi kan alldeles strax komma till det. Men deras önskemål om ett avtal, hur ser du på det? Vill du skjuta framåt är uppenbart så att säga, men tror att det behövs? Nej, men jag skulle säga att man måste veta vad man går till val på. Det tror jag att väljarna kommer att vara såklart för sig vad vi går till val på. Man måste veta i vilka frågor kan man samarbeta med andra och före valet berätta ungefär vad ska man kunna åstadkomma. Och då kan jag garantera när det gäller den grova brottsligheten, när det gäller invandringen, när det gäller energipolitiken, då kommer vi ha en helt annan kurs än den här politiken. Magdalena Andersson, du hör Ulf Kristersson här. Han pratar ju då om hur ert regeringsalternativ ska se ut. Du har tidigare sagt till Dagens Industri så här. Ulf Kristersson har inte ett trovärdigt regeringsalternativ innan det här är utrett då med vilket inflytande Sverigedemokraterna ska. Borde man inte kunna kräva samma sak av er i så fall att ni berättar hur ert regeringsalternativ ser ut? Det som är problematiskt här det är ju att både Ulf Kristersson och också hört Ebba Busch Thor, de verkar liksom ha någon slags uppfattning
om att man kan göra upp om bara delar av budgeten. Men budgeten är ju precis som Annie Lööf säger, det är ju en helhet. Så jag menar, det svåra är ju att komma överens om de områden där man inte är överens. Och jag är ärligt nästan mest bekymrad, det är ju vart den här då, den mest högerkonservativa regeringen som Sverige skulle ha haft i modern tid, vad den skulle leda, vad det skulle betyda för vanligt folk i form av försämringar. Själva grundfrågan då, du som har varit kritisk till att du inte har fått besked om vilket inflytande Sverigedemokraterna eventuellt skulle kunna få. Alltså, betyder det att du tycker att ni ska redovisa om ni ska samarbeta med Centerpartiet, Miljöpartiet och även Vänsterpartiet nu när Liberalerna har hoppat av ert samarbete? Nej, min poäng, man kan inte slå blå dunster i svenska folkets ögon och låtsas om att man bara kan samarbeta om några saker i en budget. Utan ger man sig in ett samarbete så kan man inte bara samarbeta om de sakerna man är överens om från början. Utan man måste få en helhet i en budget att gå igenom riksdagen. Och här har ju Stefan Löfven visat under de senaste 6,5 åren. Han har haft väldigt god förmåga att förhandla med olika partier för att få fram ett regeringsunderlag. Kunna bli vald till statsminister och också få igenom sina budgetar. Ulf Kristersson, otroligt märklig analys. För det här har sagts, budgetramverket, budgetlagen är bra. Utgifter och inkomster måste hänga ihop. Man kan inte fatta beslut om utgifter som man tar täckning för. Det är helt rätt, ingen vill ändra på det. Men budgetramverket ersätter alltså inte Sveriges grundlag. Det ersätter inte majoriteter i riksdagen. Har man inte riksdagen med sig, då förlorar regeringen. Ingen vet det bättre, Magdalena Andersson. För du har förlorat två hela budgetar och flera gånger fått nederlag i riksdagen därför att ni inte har majoritet i riksdagen. Kan man inte prata med alla? Kan man inte samla styrkorna till gemensam politik? Då åker man på stryk i riksdagen. Och det är demokrati. Tack så mycket Magdalena Andersson, tack så mycket Ulf Kristersson. Och då Nike så har du Mats hos dig. Ja det har jag Mats. Vi har lyssnat på de här fyra nu. Vad gör du för reflektioner? Ja för det första att arbetslösheten kan bli en av de stora valfrågorna nästa år. Inte enbart då på grund av att det är så hög nivå som det är just nu utan också att du har det här, den växande långtidsarbetslösheten, du har en väldigt hög arbetslöshet bland utrikesfödda, framförallt utomeuropeiskt födda. Och det gör att också får en integrationspolitisk dimension i det. Vi hörde det i debatterna både från Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson att de lyfter den delen av det. Så att det är en del. En annan är ju att just statistik om arbetsmarknadspolitik kan det ofta bli bråk om vad som är det viktigaste. Om det är då i det här fallet arbetslöshetsnivån, om det är sysselsättningsgraden. Vi hade liknande diskussioner under alliansregeringens tid mellan Socialdemokraterna som då var i opposition och den dåvarande borgerliga regeringen. Mm. Du var inne på det här. Vi har ju Magdalena Andersson då, Annie Lööf som försvarar en budget här mot Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson. Är det den här uppställningen? Är det de här lagen vi kommer få se framöver? Ja, det är väl kanske lite tidigt att säga, men det mesta tyder ju på att det är den här uppställningen vi ser i och med att både Moderaterna och Kristdemokraterna är öppna för att ta stöd av Sverigedemokraterna och även Liberalerna är det. Och de fyra övriga partierna vill absolut, eller ja, de vill inte ha med Sverigedemokraterna. Ja, och då har vi de här två alternativen. Mm. Du var inne på arbetslösheten då. Hur avgörande kommer det bli för regeringen hur det går med att pressa ner den framåt här? Ja, det kommer naturligtvis vara jätteviktigt att man i alla fall kan visa om man vill vinna den här frågan. För det första ska vi veta att Socialdemokraterna har stort förtroende när det gäller arbetslöshet, när det gäller jobb. Det är en gammal paradfråga. Samtidigt så är du ett regeringsparti så kan du lätt hamna i trubbel när du har den här typen av diskussioner. Tänk på utanförskapsdebatten inför valet 2006 som Socialdemokraterna förlorade. Vi kan ha en liknande diskussion nu. Men lyckas man visa att man är på väg att få ner det här, ja då kan man få undan den här frågan från dagordningen. Sen beror det naturligtvis också på vilka andra frågor som blir viktiga. Migrationspolitiken, klimatet till exempel. Men det här har en klar potential och inte minst med kopplingen in i integrationspolitiken. Mm. Du, till sist på slutet där så ville ju Magdalena Andersson inte svara på sitt regeringsalternativ så att säga. Det kom inget tydligt svar där. Hur knepig blir den där frågan? Den är ju alltid knepig så att säga för den andra sidan, men hur knepig blir den för Socialdemokraterna? Ja, men det är klart att i och med att Liberalerna lämnar så blir den knepig för att då har man en potentiell majoritet kan man ha
Men då ingår i så fall både Vänsterpartiet och Centerpartiet i den. Och sen med Annie Lööfs besked, det sista hon sa här, det var att hon tänkte inte förhandla med Vänsterpartiet. Och det är klart att nu har ju Vänsterpartiet under en mandatperiod släppt fram den här regeringen. Man kommer ju inte nöja sig med mindre än att få ett tydligt politiskt inflytande under nästa mandatperiod. Och då hamnar man ju i ett läge där Vänsterpartiet, när vi närmar oss valet, kommer att ställa hårda krav på en möjlig då SCMP-regering, det vet vi inte ännu. Och det kan ju skapa problem, inte minst för Annie Lööf, som i ekonomiska politiken bedriver helt andra krav och politiska frågor än vad Vänsterpartiet gör. Tack Mats.